Det ska stå till 4-1. Målskjuta assist nummer 26, Sara Claesson. Thank you.
eller tack vare publiken som sagt. Dags för en vila för både publik och spelare. Skottstatistik i den här andra perioden var 7 för 2 staket och 9 för Frista. Övriga handelsen i perioden var 9 och 23.